för ditt hem, ditt företag eller som gåva till dina nära och kära. Välkommen in till oss på Buketten, öppet alla dagar i veckan. Ja, nu säger jag skål här nu, för nu är vi på fest här på Textilmuseet i Borås. Det handlar om 60-70-talet. Och när vi i Borås tänker på 60-70-talet, det var ju massor som hände här i Borås då på den tiden. Bland annat då började med att Beatles kom hit, ungdomsgårdarna blomstrade, Boråsbanden, de lokala Boråsbanden hade en riktig blomsterera och färgerna började att komma. Det är just det som det handlar om här på Textilmuseet ikväll. Färger, minnen, designers, mycket här. Så att vi säger väl skål, så går vi in. Det skrivs så mycket om design i våra söndagsbilagor till morgontidningarna hela tiden och jag kan känna mig marginaliserad. Jag fotograferade faktiskt prototypen till diskborsten med skrapkant och den blev helt epokgörande i hela världen. Och det finns saker som man tänker så här, det här har väl alltid funnits, men någon har kommit på det först. Det finns säkert många saker ni kan uppfinna som man sen kommer att tänka, det här har alltid funnits. Det är bara det att någon måste göra det först. Mm. Det kan man ju se till exempel på den här utställningen med 10-gruppens tyger som vi har här nere i gruppen. Det var ju en grupp av 10 unga textilkonstnärer som bildades 1970 just för att de hade tröttnat på att industrin var lite feg och konservativ och inte vågade satsa på den nya färgstarka, grafiskt slagkraftiga designen. Och idag så känns det ju väldigt som att 10-gruppen mycket identifieras kanske med 70-talet, men samtidigt som de är tidlösa och har stora framgångar även idag. Men det intressanta här är att saker som idag känns som det kanske alltid har funnits var på den tiden väldigt radikala och banbrytande. Och det kan man säga förenar också samtliga formgivare som finns representerade här, att de låg alla i framkanten av utvecklingen. Carolina Söderholm, en titel som vi kanske skulle ta och reda ut direkt vad du sysslar med. Jo, jag arbetar som konst- och designhistoriker och journalist och har skrivit en bok som heter Svenska formrebeller som handlar just om 60- och 70-talets radikala form och design. Och nu har detta blivit en utställning och det är jätteroligt. Den premiärvisades i somras i Landskrona, men nu har den flyttat hit och här har den fått annorlunda form och också kompletterats med nya spännande föremål. Och den har du arbetat ihop med Carl-Johan Nyhär, eller hur har det gått till? Jo, när jag skrev boken så intervjuade jag väldigt många av de här formgivarna som finns med på utställning och Carl-Johan var en av dem och han var ju, kan man säga, en nyckelperson på den tidens mer radikala kulturscen. Han var ju dels textilkonstnär och mönsterformgivare så han finns ju med här i egenskap av detta. Men han var också modefotograf och fotograferade Mayongs liksom dynamiska bilder som de slog igenom med och dessutom så kände han möbelformgivarna Innovator, Stefan Jip, Linda och Lindekrantz och Erik Höglund. Så att han är verkligen en slags centralgestalt för tiden. Carolina, 60- och 70-talet, vad är det då? Är det de mest intressanta årtiondena när det gäller designerna? Jag tycker det personligen. Ja. Ja, jag började med att skriva en bok som handlade mer om, man säger, det klassiska 1900-talets stora formgivare som Bruno Mattsson och Carl Malmsten. Men sen när förlaget frågade mig, vad vill du mer skriva om, då hade jag genast mitt favoritämne klart, för jag tycker 60-talet är en fantastisk tid. Det hände så mycket spännande, både inom konsten och designen, men också inom samhället och politiken inte minst. Man hade ungdomskulturen som kom fram, man hade popmusiken, Swinging London och allt det här ungdomskulturen, men också det radikala politiska engagemanget och en slags social drivkraft att vilja förändra världen. Vad var det som hände i Sverige då? Tog vi till oss London och mycket annat när det gäller design, möbler och kläder framförallt? Jo, men jag tror att man gjorde det rätt så mycket. Som Carl-Johan De Geer berättat att han var i London på reportageresa som fotograf och han sög upp
de nya liksom formerna och mönstren och färgerna som kom fram. Och också Mayongs modeformgivare då, de var inspirerade av Marie Comte till exempel, som var med och lanserade minikjolen och de färgade strumpbyxorna och så vidare. Och till exempel Stefan Jeep som har ritat upplösbara fåtöljer, han har berättat just om hur han inspirerades av hela den här Carnaby Street-andan. Så att jag tror att det fanns rätt så närvarande hos oss också. Nu stod jag och lyssnade på här när ni invigde det här, och Mayong, Carolina, det har du fastnat för lite extra, eller hur är det? Jo, men jag tycker de är otroligt spännande. Det var ju 3 stycken unga tjejer som var textilformgivare som startade 66 och drev det fram till 76 då. Och de började, kan man säga, med att de ville på något sätt frigöra den tidens kvinnor från de här liksom obekväma klänningarna där man skulle ha korsetter och gödlar som man höll på med rätt långt fram i tiden. Istället skulle man ha mjuka sköna material och glada klara färger. De skulle vara lätta att sköta klänningarna och byxorna och så vidare. Man bara skulle kunna ta på dem och inte behöva stryka dem och så vidare. Och sen efterhand så gled de över till att bli mer och mer, man säger, politiskt engagerade. De började arbeta också med ekologisk bomull och de engagerade sig väldigt starkt fackligt, bland annat här i Algotsfabrikerna och textilindustrin och så vidare. Så det är en intressant spännvidd där i deras verksamhet. Mm. Så det ekologiska tänkandet kom redan på 60-talet alltså? Ja, kan man säga. Runt 60-talets slut, 70-talets början, så var de väldigt måna om det här. De engagerade sig i hur bomullsarbetarna hade det i Indien och så vidare, som plockade bomullen till deras kläder. Och de tog fram växtfärger och de här, kan man säga, neonlysande färgerna som man ser på de tidiga plaggen, som den här festliga overallen där i grönt och orange. Det liksom på något sätt ersätter de efterhand med lite mer dämpade och mättade färger. Men det är också lite intressant där, för att i takt med att man då liksom började ta med det här liksom ekologiska och solidariska engagemanget och lite mer, kan man säga, bekväma och inte fullt så spektakulära kläder, så tappar man också modepressens intresse lite grann. Alltså, från att ha varit så här hett stoff för tidningarna, så blev det lite mer praktiska mammakläder och mjuka manchesterkostymer och sådär. Ja, mysoveraller. Ja, det också, absolut. Ja. Och unisexkläder och så. Ja. Mm. Du har på dig nu här, är det lite Mayong över detta då, eller? Ja, kan man säga att det är svensk design. Petri heter den här modefirman som ritar det här på 70-talet. Ja, det är ju väldigt, känner ju igen det. Ja, färgstarkt och så. Och sen så också just de här färgade strumpbyxorna och så, det var ju nyhet på den tiden. Så tyvärr inte äkta Mayong, men av deras liksom, kan man säga, kollegor. Mm. Du bor i Borås? Ja, men jag är uppvuxen i Borås. Ja. Då känns det lite extra att komma hit med en sån här grej. Ja, det känns jätteroligt tycker jag verkligen. Borås är en väldigt fin stad. Och just en sån fantastisk historia när det gäller svensk design. Och Borås väveri som var med och tryckte 10-gruppens tyger. Och också tillverkade mycket majonkläder här i Borås. Så att det känns väldigt roligt att vara här i så här textilmuseet som ligger i en gammal textilfabrik. Att man känner historiens vingslag. Så. Mm. På 60- och 70-talet så övergav man alla auktoriteter och ansåg att rektorer, chefer, professorer ska man inte lyssna på, utan var och en får bilda sig en egen uppfattning och göra uppror mot det som har varit traditionella, bryta traditioner. Och hela den här utställningen vittnar ju om det, där så att säga. I min släkt till exempel tyckte man inte att ett hem skulle se ut så där. Men så såg det ut hemma hos mig. Jag täckte alla väggar med tyger på det där sättet, helt utan hänsyn till färgharmoni och så, utan jag ville ha en slags, vad ska man säga, vacker disharmoni. Och, så att det var ett uppror som ju började på 60-talet och dog ut i slutet av 70-talet, kan man säga. Allting kom nytt, Beatles var här, proggen kom, allting och
färgerna kom då, vet du. Ja. Vad sa de när du kom med såna här grejer? Det var ju väldigt olika. Alltså, i vissa kretsar tyckte man det var fantastiskt bra. Ja. Och det var många då, journalister, folk från den gamla tv som då hette Sveriges Radio TV, när det bara fanns en kanal. De gjorde program om mig och mina mönster och sådär. Men sen fanns det ju andra som tyckte att det var bjärt och smaklöst och fult. Va? Så att det var ju skilde sig. Det blev en polarisering ganska stor. Det hände ju mycket inom både design, men både möbler och allting. Politik till exempel. Ja, mycket. Ja. Hur jag var tidningen C's fotograf på den berömda Kårhusockupationen 1968. Okej. Okay. Anette Kullenberg och jag var tidningen C's team. Jag har tänkt ge ut en bok om nu faktiskt, för jag har ju då otroligt mycket bilder från Kårhusockupationen. Väldigt skarpa är de också. Väldigt många är Olof Palme med på. Och på varje bild har han en cigarett i mungipan och en mellanöl i handen. Underbart. För att så var det på den tiden. Då rökte man hela tiden. Alla rökte hela tiden. Och det var därför inte de här upplåsbara möblerna funkade som du har pratat om här, som Stefan Jip gjorde. Och jag var hans medarbetare och jag fick en sån soffa av honom. Alltså jag plåtade nämligen hans produkter åt honom. Och den soffan hade jag bara en vecka. För alla rökte ju, och jag har aldrig rökt, men folk som kom hem till mig och viftade med handen lite, puff, sa det, så satt de på golvet istället. Och så var det lagningslappar med, men de tog slut på en vecka och sen var soffan bara som en hög med skräp. Saknar du den här lite grann idag? För det är mycket som kommer tillbaka ändå från 60-70-talet. Nej, det är det väl inte. Ja, nu kommer Rolling Stones dressman har Rolling Stones tröjorna. De ringde mig idag från något medium och ville jag skulle kommentera detta och trodde jag skulle vara upprörd. Men jag sa bara, jag hoppas ju att de designerna som gjorde det där då, var ju inte Rolling Stones som gjorde t-shirts utan designers. Jag hoppas att de eller deras rättsinnehavare, änkor eller barn, får bra med pengar från dressman nu. För i så fall tycker jag det är bra. Ja. Men om de är lurade tycker jag det är dåligt. Var du i London mycket? Eller hur? Nej, jag var i London 67 och fotograferade åt tidningen Vi. Och det blev jag väldigt inspirerad av. För där hade de just såna här, alltså målat på bilar och på husfasader och på skyltfönster. På Kings Road och Carnaby Street, som då kallades The Swinging London. Ja, just det. Så det inspirerade mig väldigt. Jag imiterade det lite när jag målade den där bilen. Som jag bara hann måla på ena sidan innan hela framvagnen kollapsade på höger sida och hela hjulet ramlade av med bromstrumma och allt. Så det var inte bara hjulet, utan spindelbulten gick. Så att jag hann aldrig måla andra sidan förrän den hamnade på skroten. Men den ser ju raketartad ut. Hur är det nu att jobba ihop med unga tjejer som Caroline Söderholm här och så? Ja, jag tycker hon är underbart kunnig och intresserad och har ju gjort den här jättefina boken som är mitt omslag på. Och jag är ju rörd över att hon ger mig en stor plats i den här rörelsen. Hade du mycket att göra med Borås? Vi har ju mycket textil i Borås. Ja, så här var det att 10-gruppen som jag var med och grundade, alla 10-gruppens tyger trycktes på Borås väveri ända så länge det fanns. Liksom. Du kommer tillbaka till Borås? Nästa år, ja. Ja. Maj 2012, då ska jag ha en retrospektiv på Konstmuseet. Då är du välkommen tillbaka. Tack ska du ha. Det blir lite underhållning här. Mm. Det handlar om 60-70-tal här idag, Ivana. Ja. Vad har du för anknytning till 60-70-tal? Just det, jag fick den frågan innan. Ingen annan än att mina föräldrar levde då. Och att jag gärna lyssnar på 60- och 70-talsmusik. Det är så? Ja. När man pratar om 60-talet, vad tänker du på då? Woodstock, vad ska man säga? Det var det. Ja, det är egentligen jättemycket. Ja. Det är allt ifrån de här kortkorta minikjolarna ihop med... Just det, jag har inte det på mig. Ihop med lårhöga stövlar och ja. Ja. Och sen hippierörelsen och sen går vi över till 70 och då kommer diskon in och sen hade vi progrörelsen också. Ja. Det var ju många bra låtar som kom där. Ja, jag tror till och med vi ska köra en sån ikväll, men det är inte min grej, så där vill jag inte ens uttala mig. Jag kan ingenting om prog. Men man brukar snacka ändå, Ivana, att 60- och 70-talet det kommer tillbaka mycket inom kläder och musik. Vad säger du? Ja, 60-tal har ju influerat rockmusiken, eller ja, 70-talet också jättelänge. Så det, vad gäller musiken tror jag nästan det aldrig har slutat influera. Det har nog aldrig funnits. Har det influerat dig?
Ja, nu skriver jag inte så mycket egen musik. Jag kör ett coverband där vi kör 60-70-tals musik, så det får vi säga att ja, det har det gjort. Vad gäller kläder däremot så går det jättemycket i vågor. Jag minns när jag var tonåring i början på 90-talet, då hade ju 70-talet en jätterevival. Jag minns att jag köpte blommiga utsvängda byxor och virkade västar och så att... Vinyls heter det nu. Alltså vinyl, vinylskivor pratar du om. Ja, precis. Helt talat, det där med namnet har ju varit lite fram och tillbaka. Vad heter den innan? När vi skulle spela och vi blev tillfrågade vad vi hette så sa vi bara Tobbes på skämt. Men det kom visst i tryck. Så att nu får vi heta Tobbes i alla fall för den här spelningen. Men vi tror att vi har pratat om The Beats eller The Vinyls. Men vi får se. Mm. Tobbes med Zeta då? Ja, det är bara för att göra det lite mer dansband helt enkelt. Det är snabba och precis.